Du kan använda din Babyfix bilbarnstol för barn som väger upp till 13 kilo. Stolen kan monteras på tre olika sätt. Börja med att fälla ut både stödbenet och isofixarmarna. Tryck i isofixarmarna i fästena i sätet. Se till att det klickar. Ställ in stödbenets längd genom att hålla i justeringsknappen. Sedan är det bara att montera Babyfix på basen. Då du inte använder isofixarmarna ska dessa hållas infällda för att inte skada bilens klädsel. Fäll ut stödbenet och placera basen på sätet. Dra ut en bra bit av bältet. Trä in det under fixeringshakarna och fäst i låset. Dra åt bältet så att det ligger spänt över basen. Glöm inte att använda bältesklämman på den sidan där bilens lås är, över både midjebälte och axelbälte. Fäll ut stödbenet till rätt längd. Se till att basen står stadigt. Sedan monterar du Babyfix på basen. Om du väljer att inte använda basen placerar du Babyfix direkt på sätet så här. Dra ut bältet och fixera axeldelen i haken på stolens baksida. Lås fast bältet och dra åt. Midjebältet ska dras genom hakarna på framsidan. Barnet spänns fast i stolen med fempunktsbälte. För att dra åt behöver du bara dra i justeringsbältet, så anpassas bältet till barnet. Bältet går att höja då barnet växer. När barnet blir cirka 2 månader kan du ta bort kudden för att utnyttja stolens hela djup. Tänk på att aldrig använda Babyfix bilbarnstol på plats med krockkudde.